Ja, det är inte ens rakt styrut, vet du. Ja. Ja, det är säkert en helt annan bil. Red down and black up. I'll tell you. So we're now at första punkten går på mig. Sorry. Här ska badas. Ser du Pasi? Han borde sitta här någonstans. Hej! Han är haft det bra. Ja, bra. Gott jobbat. Visst någon utsiktsplats där uppe. Ja, bra.
snyggt. Vad händer där då?